kommer sakna dig. Va? 10 dagar ifrån varann. Hej alla! Jag har inte packat färdigt än. Rasmus är bakom kameran. Jag är helt förstörd. Tja, tja! Hur kan du vara trött nu? Jag är fan inte så skit att packa med 4 i natt. Flygrädslan. Ja. Ja, idag så ska vi dra till Dubai. Vi har lite bråttom. Flyget går om 6 timmar ungefär. Men då ska vi ta oss upp till Stockholm. Vi ska checka in väskor. Vi ska genom säkerhetskontrollen. Vi ska på flygplanet. Ja. Ska du hjälpa pappa att packa? Ja. Aha. Kom då. Glöm inte din snöttis upp nu va? Ja. Ja. Nej, jag säger man. Kom och välj lite mössor åt mig nu då. Ja. En våta mössa. Ja, men då är jag ju på mig. Den här. Den ja. Trampa stämplade mig. Ska jag ha den? Men jag behöver många mössor, du vet. Pappa får ju inte vara i solen utan mössa. Nej. Då blir det här bränt, vet du. Då växer inget hår sen. Tänk som en buske som börjar brinna. Vi ska vara borta 10 dagar. Vi behöver 10 mössor. Får du ha mössa i Dubai? Men jag får ju inte vara utan. Ja, men du får ju ha någon jävla solhatt eller någonting istället. Det är 30 grader. Du kommer dö. 3, 4. En liten blå. En blå. Lila. En Supreme-mössa kanske. Oj, kora-mössa det där var. Ja, den är lite smutsig, den där pappa använt så mycket. Ja. Det är hårlös i den. Sådär. Det vet jag. Va? Det vet jag. Vet du att jag är hårlös? Ja. Ja. Den här får jag så ont utav. Jag tror håret nöts bort utav den. Vi kör de här 4 då. Ja. Då har vi mössor och kepsar. Så det räcker att bli över. Hur mycket mössor och hattar har du med dig nu då? Åh, jäklar. Nej. Hon kommer sakna dig. Vi kommer få vara med andra bovar. Ja. Jonas mamma Lottie ska ju bo här när vi är borta. Mm. Och Dora och Ängel. Dora, Ängel, Lottie och Buffen. Jag glömde armband. Ja, men det känns viktigt. Armband är viktigt, ja. Ja. Det måste du ha. Det må, bra, Lennis. Det måste pappa ha. Men jag måste också ha det. Men de är i micken bara, ja. Ska du också ha armband? Hämta det då. Om du lägger i min hand där du ska med dig. Den. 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 Ja. Och den. Och den. Och den också. Inga pinnar. Nej. Nej. Säker? Nej. Bra. Och. Den också. Nej. Och lite salpan här. Se. Säker? Nu. Sista chansen. Här lite. Ett sånt också. Perfekt. Sådär. Ska jag ta med väskan ner? Ja, jättegärna. Tar du med den ner? Jag? Jävla svin. Va? Lunis, tar du med dig väskan ner? Fan, jag är alldeles för trött för det här. Helt går som en jävla zombie. Jag sov 2 timmar i natt. Titta runt! Hej! Kom ner. Och mamma gör. Coola kläder, coolt hår, cool napp. Coola dojer. Mm-hmm. Han är coolast av oss alla. Johnny är här utanför, ska köra oss. Kristina kommer, ska köra oss. Flygresan. 6 timmar och 25 minuter flygresa med de här 2. Mm. Längtar! Du hade mitt pass va? Ja. Säker? Ja. Nej, titta! Tusen!
Ja, han vill ju följa med. Vad är det här för då? Vänta, kom! Lyssa! Men vad var det du läste? Tusse! Vem är han? Vem då? Ja, vad gör du här? Det här är privat bostad. Oj, förlåt. Är det ett jävla fan eller? Nej, men det, nej, men det var mina kompisar där borta. Ja, Tom, ta fan bild. Ja. Skitbra. Skicka den till dig sen. Ja, du har ett, kan jag få ditt nummer då? Så du kan skicka den. Ja, men jag skickar den. Johnny, kan du ta bort den eller? Nej, men jag ska gå. Lägg av. Lägg av! Han är hemtumma. Kör mig. Ska du ha någonting? Nej. Ingenting, ingen dricka. Glass. Godis. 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 Ett kinderägg. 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 Jag tog med honom. Så jävla sjukt du är alltså. Ni vet när man hittar ett djur utan man bara snälla för att ta med det här hem. Så kände jag när jag träffade honom. Ni kunde ju inte ha satt med Batman istället. Nej. Jag har någonting till dig. Skulle du inte ha den? Nej. Det är vår kinderägg. Da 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 da. Vad säger man? Jag vet inte om de har byggt om eller något. Här har jag aldrig varit. Vi är lite sena. Jävligt sena. En timme typ. Vi får hoppas att det inte är överdrivet mycket kö på Arlanda. Det saknar jag faktiskt. Ja, 10 dagar eller? Ja. Mm. Vi får frysa i bara. Fan vad det är spännande egentligen. Ja, men det blir automatiskt. Så fort kameran kommer. Nej, det handlar inte om kameran. Det handlar om att jag är så här. Jag är bara här så. Hej då, tack för hjälpen. Nästa semester får jag den här. Absolut. Hej då. Hej då. Glöm inte väskan. Väskan. Ja, väskan. Nu tror jag vi är rätt. Vi ska checka in disk 25 till 32. Vårt enda orosmoln, det är du Rasmus. För varför du då? Du är slö som fan, visst är alltså du är ju den som är längst och du borde liksom ta längst kliv. Men jag har ju skitstor väska. Ja men... Jag har skitstor väska har jag. Som vår store ledare och förebild så har jag tagit oss rakt till incheckningen. Säger följ mig så kommer man rätt. Vilken ledare du är. I alla fall 10% av gångerna. Det är inte varje dag. Han fick lite hjälp av mig. Jag sa det är de där hissarna som går. Rasmus och jag driver ju jämt att man ska åka fast i säkerhetskontrollen eller att de ska stanna väskorna. Och nu har ju det hänt med Rasmus. Först ser man att hans väska ligger där inne. Och sen tar han på sig handskar och börjar kolla igenom. Sen räcker inte det. Sen säger han så här: du, jag tar med din väska en sväng. Så nu är den borta i något annat rum här. Ja, men annars brukar de bara så här, kolla igenom så bara, ja, varsågod, nu kan du gå. Nu är den borta. Det har aldrig varit med om. Nej, han gick iväg med. Ursäkta, har ni nackkrage? Nackkrage. Finns det någonstans inte här inne? Inte nackkrage. Slutsålt. Vad ska du göra? Jag kollar lite. Han ska köpa nackkudde. Slutsålt. Och sen börjar flygrädslan nu också. Mm. Säg inte det. För nej, jag... man får inte säga det inför. You can't talk about it in front of the children. For if you show that you are afraid, the children will be afraid. Yeah, and I'm afraid. So you must be happy on the flight. Yeah, yeah. Erasmus is afraid, me afraid. Har du sett någon krage? Ingen jävla nackkrage, nackkudde heter det. Funkar den? Jag tror fast att ni gör det. Det var inte slutsvar. Den har du ju. Den har vi en liten. Det är inte mycket motstånd nu. Ja, men jag tar nog båda två.
Det här kommer ju typ kosta 1000 spänn. Filt, krage, resefår. Men du kommer flyga som en jävla kung. Ja, det kommer jag. Saker går inte som planerat. Luna Bell har ju fått synd på fåret. Men varför köpte du ett får? Jag vet inte, så nu tror hon att det är henne så börjar skrika och gråta att hon skulle ha det. För jag lämnade tillbaka nattkragen. Jag köpte bara filten och fåret. Det här kostar 800 typ. Och sedan så är jag ju flygrädd. Nu, inte bara den här, nu kan jag säga den. Så jag köpte 2 shots. De kostar 300. Så jag har bränt typ 1000 spänn innan vi ens har kommit iväg. Ja. Så det går inte så bra. Nej, jag hatar jägare alltså. Jag klarar inte av, jag måste ha lite Fanta först. Skål. Då åker vi. Nej men va? Vad händer nu? Nej men. Rasmus sitter som en 16-åring. Men det är ju skitäckligt, fan. Vad dricker du för då? För jag flyger det. Full, säger jag. I'm flight red. Åker vi. Vill ni? Ska du vara jäger? Kör vi. Man ska kissa på skolan. Den kommer vi att. Jag vet inte om de där var extra starka, men alltså jag är alltså, helt Jag är helt plakat. Jag kan dricka 70 centiliters vodka utan att känna av någonting. Jag är helt borta. Jag är helt väck också. Jag har checkat ut. Jag gillar att flyga nu. Alltså du är helt röd. Varför då för? Nej men du har sån goggles. Ja, vi fick in en till shot. Ja. Nu ska vi se skillnaden. När du är onykter, se om du tycker den är god. Kör nu. Nej, jag spyr. Fortfarande? Ja. Kolla nu. Gillar du ut? Inte en min. Gillar du ut? Ja, jag gillar. Gillar jättemycket. Jag vet inte lagom. Det blir inte gott, men det är inte. Nej men Rasmus. Det är fördelen med flight. Vad heter det? Afraid of the flight. I drink like one time a year. But when you're afraid of flight. Is it documentary now? Nej men alltså, fy fan. Nu blir jag synkad nu. I have always been afraid of flights. And I don't drink alcohol. Free willing. But when you fly, you do it. Documentary. Det ser ut som någon blöja på ansiktet. This is documentary, I know that. This is not good. I'm not a good dad who drinks this much. But I'm very afraid of flying. And if I don't drink, I'm gonna show my children that I'm afraid of flying. And that's not good too. So I drink a little, but I don't drink at all on the year. You have 2 options. One, Joachim afraid of flying. Maybe show his children it's not a good idea to fly. Option number 2. Rasmus and Daddy Jocke are drinking a lot. Not afraid of flying. 2 options. Jag är inte full med barn. De här var ju likadana. Ja men vad fan är Rasmus? De här var ju likadana.
äntligen framme. Klockan är typ efter 1 på natten. Jag är så här, jag har inte ätit idag. Jag åt inte maten på flyget, så Rasmus åt upp där. Men du tyckte inte det var god ju. Nej, så skulle de hämta något nytt till mig och sen var det slut. Så jag har fortfarande inte ätit. Så jag håller på... De där shotten mår jag inte så dåligt av faktiskt. Nej, det var kul att flyga idag. Ja, de brände man av snabbt på flyget liksom. Ja, nu är man bakis istället. Nej, det är inte jag. Nu är svinbakis. På riktigt? Ja, ås ont i huvudet. Vi har hyrt ett hus istället för hotell, så vi ska ta taxi dit. Det är ute på Palmen i alla fall. Ja, vi har stannat här för att äta. Alltså jag måste få i mig någonting. Det blev lite mycket. Det blev två hela jävla påsar. Jag gick in och beställde åt alla. Och sen kommer Rasmus in och beställde åt sig själv. Så kommer Oliver in och beställde åt sig själv och Jonna. Jag vill välja mitt egna. Ja, du bara valde massa äckligt på. Så jag typ 4 burgare till mig själv nu. Du blir mätt jag bara. Ifall någon inte fattar vem Oliver är, så hjälper han Rasmus att filma och redigera. Ja. Ifall folk på riktigt skulle tro att han är en stalker. Men det där bestämde ni på planet. Jag har fått pengar utav mig för att säga. Han är en stalker, han var utanför huset. Fan vad fett läge alltså. För er som inte vet så palmen kallas det i Dubai. Det är liksom, de har byggt upp så ser det ut som en palm. Vi bor precis på en av de här palmbladen eller vad man säger. Precis i början när man kör in. Så här inne så är det så här gated community. Var det kul? Så här är huset. Så Jerre och Fabbe vart schyssta och hämtat nyckeln. Good morning. Jävla jobbig resa alltså. Jag förstår det alltså. Okej, så vi har kommit till vårat hus. Man får faktiskt säga att det här är vårat, för det här är vårat nu. Och jag bara känner att det här, vi kommer köpa det här huset. Ja. Fast man har sommarhus. Nej men alltså, kolla de här gardinerna. Har du sett? Det känns som ett slott. Ja, men på riktigt, hur långt är det ens upp hit? Är det 12 meter eller vad fan är det? Ja, typ. Alltså det är de största grejerna jag sett. Men tyvärr, ni kommer inte få se huset idag, utan vi kommer göra typ en house tour. Alltså trädgården är så jävla stor. Nej, vi kommer att tappa bort varandra. Ja, vi satsade på boendet den här gången så att vi kan filma i lugn och ro. För att bo på hotell och filma, alltså det är kaos. Dels med ljus, musik, lobbys, människor, prat, ljud. Och det sjukaste av det här är att Harry Potter ingår. Skrymplätt. Ja, men det är där du ska stå i. Men det är Harry. Han var det inne. Man är Rasmus. Ja, men vi ses i nästa video så kör vi en fet house tour. Ja, det här kommer bli fett sånt. Kan göra det och få säga hej då. Tack för att du tittade på den här videon. Ha det bäst. Peace. Peace out.